lite kort. Det är klart att vi har utmanande ekonomi. Det ska inte sticka under stor med. Men tittar vi på, det var därför jag började med det, den stora utmaningen för Västernorrland och för hela Sverige. Det kommer inte att finnas personal. För få går ut i arbetslivet, för många går ur arbetslivet, vårdbehovet ökar. Så vi måste ställa om. Gör vi som vi gör idag för att möta det ökade behovet, så kommer inte vi att personal som räcker till. Hur gör man då regionen till en mycket mer attraktiv arbetsplats? Eller i första hand höjda löner? Höjda löner, arbetsvillkor, men också en omställning till andra sätt att jobba. Mer mobila team till exempel. Att möta folk i hemmet istället för in på sjukhuset. Vi måste ställa om också, men det är klart att vi måste vara riktigt attraktiva arbetsgivare. Och ingen quick fix finns? Nej, den som tror sig kunna göra det, den kommer att vara framgångsrik. För vi sitter här med de här utmaningarna, vi är inte den enda regionen som gör det.